För mig finns bara en radiostation och det är Pirate Rock. Men så i lördags tror jag det var, ja men i lördags måste det varit i helgen, så passade jag på att lägga mig och vila lite medan Oliver sov. Och så låg jag i soffan och låg och gottade till mig lite så här. Okay. Och så helt plötsligt så bara hör jag på dörren. Det är aldrig någon som knackar på våran dörr. Så tittar jag lite i fönstret så här, det är ingen snubbe jag känner igen. Vågar jag öppna? Oj, blir du rädd då eller? Ja, jag blir lite så här, okej, men jag öppnade lite försiktigt typ. Hej. Hade du en kniv bakom ryggen? Nej. Hej, säger jag. Och han bara, hej, alltså ursäkta mig, men jag vet inte om jag har kommit rätt, säger den här killen då. Nej, okej, jag har varit skär någonstans där. Ja, nej, men jag har hört en tjej prata på radion om att hon har problem med en katt här någonstans. Och jag bara, va? Jaha, vad tänkte du då? Nej, men jag tänkte hjälpa henne. Och jag bara, ja men det är jag. Va? Men vadå, han kan inte bara chansat på ett hus och det huset var du? Förmodligen, jag vet inte. I vilket fall som helst så blev jag så här, ha okej, vad hade du på hjärtat då? Lite sådär. Och då säger killen som heter Patrik att jo, men mina föräldrar hade samma problem ett tag. Att det kröp in en katt under deras altan och gjorde sina behov och det stank. Så jag gjorde en kattfälla. Och jag tänkte att den kan ju du få. Va? Ja. Vilken räddare. Jag vet, det var helt sjukt. Vad var det för kattfälla? Ja, men det är ju typ en låda. Och så var det en liten bräda inuti som sitter fast i ett snöre. Så på brädan ska man ju lägga fisken. Så när katten tar fisken så släpps den ner. Och då släpps det ner en lucka så att katten fastnar in i buren. Är du med på typ hur jag menar? Ja, jag är med. Och jag bara helt extas. Jag bara, men shit, vad fan, det är ju helt grymt, en kattfälla. Okej. Varför har jag aldrig tänkt på det? Ja, hur gör vi? Vad gör man när man fångar katten då? Ja. Han bara, nej men vi bara skrek lite åt den och skakade lite på lådan och liksom så och skrämde till. Den. Alltså, ja, men precis, att den inte skulle komma tillbaka. Nästan. Ja. För jag vill ju inte vara dum mot katten, men jag vill ju att den ska veta att den ska fan skita under min altan. Nej, precis. Lite sådär. Jaha, ja visst, men det fixar jag, det löser jag, vet du, det är inga problem. Han bara, nej, du kanske får kolla över luckan lite så den funkar bara, men du får jättegärna ta den. Var den lite ringrostig, hans ja, gamla var, fälla? Ja, den var några år, hade okay. Några år på nacken, men jag blev så himla glad och kände, gud vad roligt att jag fått en kattfälla. Ja, det är kul. Står den där hemma nu då? Det står den hemma. En applåd för Patrik, tycker jag. Ja, Patrik! Fan, vad fantastiskt. Vänta, nu ska vi se här. Men katten är inte fast eller? Nej, alltså, det var jag nu var ju i helgen. Inte, det var ju nu i helgen, så att, jag får be Håkan kolla över kattlådan. Vad är det för fisk du lägger på? Nej, jag vet inte, jag får väl köpa någon gammal fisk eller någonting. Jag vet inte, en torskfilé eller något. Jag vet inte. Ah, ja, okej. Okay. Men var det länge sedan katten var där? Nej, jag såg en skit senast igår. Så att den är Ja, då är den i krokarna. Men då blev Håkan, min sambo, lite så här. Ja, men alltså... ska vi verkligen fånga den här katten? Folk kanske tror dumma grejer om oss då. Jag bara, men det handlar ju inte om att vi ska skada katten. Jag ska bara säga till kattjäveln på skarpen att stay the fuck out of my house. Han bara, okej, jag köper det. Ja, alltså du får ha kattfällan hemma nu. Men tusen tack Patrik, ja, för kattfällan, och så får vi väl hoppas att den fungerar. Det låter ju hemskt att säga kattfälla. Jag älskar djur. Du behöver inte förklara det. Men jag tycker att vad fan, skit någon annanstans på riktigt. Det är klart, du har ju testat allt. Det är klart att fälla är ju sista utvägen. Jag tänker inte sitta där och vakta som du föreslog då med någon vattenspruta mitt i natten. Ja, det hade jag gjort. Eller fälla. Fälla är ju det bästa. Ja, det är grymt. Så att nu jäklar ska den rigga snart. Jag säger till den när den är riggad. Ja, kan du inte sätta upp en kamera? Ja, eller så att du filmar allt det här. Kan du väl göra? Nej, det kan jag Varför väl inte. Varför inte det då? Så får vi se hur den här katten åker fast. Vad är det i buren? Är det någon sån här sand också? Eller? Nej, det är kattsand. Trälåda bara. Trälåda bara. Ja. Stor, så han får ju plats. Om det inte är en varulv nu då. Ja, det är ju det. Det är ju något speciellt med den här katten. Tänk när du kommer ut en morgon, vet du, så är bara kattfällan helt sönder. Då har han ätit upp kattfällan för att han är något speciellt. Ja, vi får se, det här är spännande. Ja, det blir det verkligen. Fortsättning följer. Ja, med spänning. Ja.